Det är så fantastiskt häftigt med dagens teknik som man kan använda i matlagning. Jag är lite så här matnörd. Sous-vide-tekniken är en grej som jag är relativt ny på faktiskt. Mina kollegor har hållit på med det i många år. Men när jag väl började testa det så insåg jag att det här är ju grejen alltså. Och nu kan man göra det hemma med. Alla kan göra detta. Det är helt fantastiskt. Man tillagar råvaran så perfekt. Vi kör fisken i botten. All right. Så har vi lite krossade rödbetor här. Lite mandelpuré. Svartvinbär. Peppar då ska vi ha med, va? Nu är den färdig. Vem vill smaka?